Hej! Bomorokonferensen den... Wow! Oj, oj, wow! Den 26-27 april i Sundsvall, men också virtuellt. Årets tema är social hållbarhet, vilket bland annat handlar om utsatta områden som har fått dåligt rykte. Och frågan är hur man ska kunna ändra en sån där trend. Ja, man kanske skulle kunna stryka ut alla skrynklarna, men... Det går också att prata med sakkunniga, med forskare, med arkitekter och erfarna fastighetsägare. Och se om inte det finns andra sätt att nå trivsel och ja, social hållbarhet i områden. Vi ses i Sundsvall. Ja, eller virtuellt.